Jorden riskerar uppemot 3 graders uppvärmning. Om vi inte agerar kommer konsekvenserna att bli ödesdigra. Hur vi reser, äter, bor och shoppar är en stor del av problemet. Om alla i världen konsumerade som vi gör i Sverige skulle det behövas 4 jordklot. Men det finns bara en planet. Och vi tömmer snabbt alla dess resurser. Men där det finns problem finns det också lösningar. Det finns fortfarande tid. Det är trots allt vi människor som är problemet. Och vi kan faktiskt ändra på oss. Tillsammans kan vi lära oss att leva mer hållbart.